Journalisten Ann Fernholm har doktorerat i molekylär bioteknik. 2010 blev hon utsedd till årets vetenskapsjournalist efter en granskning av solkrämer. Nu har hon skrivit boken Ett sötare blod som handlar om hälsoeffekterna av att vi äter alldeles för mycket socker. Sedan mitten av 1950-talet fick vi rådet att dra ner på fettet för att gå ner i vikt. Här söker Ann Fernholm svaret på varför vi istället blev fetare. Intervjuar gör Helene Benno, generalsekreterare för stiftelsen Min stora dag. Varför har du skrivit den här boken? Jo, jag pratade med en kvinna som har typ 2-diabetes. Hon berättade för mig om dagen när hennes våg stod på 100 kilo. Hon började få panik, för man går ju ofta upp i vikt när man har den sjukdomen. Och hon sökte på internet för att hitta någonting att göra. Och hittade det här att man kan hantera sin diabetes med lågkolhydratdiet, att man tar bort pasta, ris, alla sötsaker, potatis. Och så testade hon det här och började äta mer fett istället. Och när hon gjorde det så kunde hon lägga bort sina insulinsprutor på 2 dagar. Och man kan se hennes blodsockerkurvor. De gick från liksom upp, ner till att bli låga och jämna. Men det kunde ju ha varit en händelse för just att det funkar. Ja, det syns tydligt på hennes kurvor att det är inte en händelse, utan det är blodsocker upp till 18 och sen går det ner och så ligger det som hos en frisk människa, trots att hon inte tar sina insulinsprutor utan de la hon bort. Så det blev lite väckarklocka? Ja, sen rasade hon i vikt 42 kilo, eller över 40 kilo på 2 år. Och då började jag tänka så här, för jag har lärt mig i min utbildning att man kan inte gå ner i vikt när man äter mycket fett. Det går inte. Den här kvinnan åt mer fett och började gå ner i vikt. Så då undrade jag vad jag hade lärt mig. Och sen när man, jag har ju doktorerat och läst biokemi, och då lär man sig att av kolhydrater och socker så går blodsockret upp. Och den här kvinnan berättade att hon hade fått råd att basera sin kost på kolhydrater. Och då började jag undra lite varför, när man då behöver ta läkemedel för att äta kolhydrater. Och då började jag utforska det här ämnet. Och varför har du skrivit boken just nu? För du har ju hållit på med ämnet ett tag. Ja, för att det har tagit ett tag att sätta sig in i allting. Det har ju liksom varit en bild som har vuxit. Så. Och du är ju då vetenskapsjournalist och har bland annat granskat solkrämer. Hur började du intressera dig för sockerfrågan på allvar? Ja, men det var när jag intervjuade henne. Och då började jag liksom titta på så här, på, men varför har man fått råd då som diabetiker att basera sin kost på kolhydrater? Och då var ju svaret samma som det varit för oss alla, att om man har haft någon bild av att om man äter mycket fett och mättat fett så blir man tjock, och då höjs kolesterolnivåerna i blodet och så, ja, så slutar det med en ambulans till sjukhuset för man får hjärtinfarkt. Men den här kvinnan, hon gick ju ner i vikt istället för fett, och dessutom när hon åt mycket fett så hade hon perfekta blodfetter. Så då när jag började sätta mig in i det här, så det var en sån här grej som var en väckarklocka. För jag tittade då på, när man har den här bukfett, det kallas ju för metabolt syndrom. Man kan vara smal och ha det också för övrigt. Men ofta har man bukfett med, och det är förstadiet till diabetes, typ 2-diabetes, åldersdiabetes. Och då när jag satt mig in i det här vad det var, så upptäckte jag att man har inte alls höga kolesterolnivåer i blodet som alla säger, utan man har ett för lågt gott kolesterol. Och då började jag undra vad det är för bild vi har matats med. Och så det gäller att veta skillnaden på det goda och det dåliga kolesterolet. Ja. Om vi tittar på din egen sockerbakgrund, hur ser den ut? Var du gott gris? Eller är du gott gris? Nej, jag har nog aldrig varit gott gris, men jag har alltid försökt liksom räkna kalorier och äta. Men man ska säga att när jag var gravid så gick jag upp ganska mycket vikt, och då gick jag ner med en GI-diet, och det öppnade ögonen för det här med att det här med kolhydrater kunde spela roll. För när man äter GI äter man mycket långsamma kolhydrater. Om man äter en riktigt låg kolhydratkost, då tar man ju bort dem också. Ja, för man vet ju att när man bantade förr, ja, då var det bara kalorier man räknade för hela slanten. Om vi tittar just på historiken, hur har det här med vårt sockersug och synen på sockersug utvecklats de senaste 100 åren? Man kan säga så här att vi åt ju knappt socker i början av 1900-talet, utan det var ju då vi började äta socker. Så det är nytt för mänskligheten. Alltså, det var ju väldigt dyrt. Det var ju när man kunde börja odla sockerbetor här på nordliga breddgrader som sockret kunde bli billigt. Så att om man tittar på från början av 1900-talet fram till 30-talet, så ökar sockerkonsumtionen lavinartat. Och sen så har det legat ganska stilla sen 30-40-talet där någonstans. Men sen
när det är mitten av 80-talet eller någon gång, där som man börjat uppfinna nya sockerformer som fruktossirap och glukossirap och många andra nya sockerarter. Så nu har vi ökat vår sockerkonsumtion ännu mer. Plus att vi sitter mer still och motionerar mindre, så vi bränner mindre socker i våra kroppar. Men så man kan ju säga att både sockertyperna och utbudet av varor med socker har förändrats. Ja. Även på de senaste kanske 20-30 ja, åren. Ja, vi har börjat äta mer socker de senaste. Ja, och på vilket sätt har utbudet förändrats, tycker du? Av olika sockerarter, eller? Ja, eller också av varor med socker. Ja, det är ju socker i allt. Om man tittar på hur godis säljs. Och... Ja, för jag ser det här liksom... Boken heter ju Ett sötare blod. Och då kan man säga att det är som en slags fyrstegsraket som har gett oss det. Först började vi äta väldigt mycket socker i början av 1900-talet. Sen så började vi bli allt mer stillasittande. Sen fick vi råd om att äta mer förfinade kolhydrater och dra ner på fettet. Eller fick inte råd att äta förfinade kolhydrater, vi började göra det. De blev mer förfinade. Sen fick vi råd att dra ner på fettet. Och så liksom... började vi äta mer kolhydrater. Och sen har det tillkommit nya sockerarter. Som... Ja, men jag tänker också på så här, vad det innebär till exempel att vi äter mer och mer färdiglagat. Ja, det är ju mer socker i det. Och sen kan man ju se till exempel att vi... Istället för att ha fett i yoghurten som är i sockeryoghurten, för när man tar bort fettet så måste yoghurten smaka bra, och då måste det vara socker i istället. Så att vi börjar ju tillsätta väl. Det finns ju väldigt mycket dolt socker idag. Förr i tiden åt man kanske mer kakor. Men nu äter vi det... Var hittar man till exempel sånt dolt socker? Dolt socker? Ja. I frukostfringer, i yoghurten, i nästan all mat. Jag vet inte hur det är i USA, eller här i Sverige, men i USA så säger man att 80% av alla livsmedel innehåller tillsatt socker. Och då har det tillkommit nya saker som invertsocker. Alltså man måste kunna väldigt mycket om socker för att veta vad man ska leta efter på innehållsförteckningen idag. Ja. Och förr var det ju som sagt så då också att man tittade mycket på kalorier om man ville gå ner i vikt. Men när kan man säga att pendeln började svänga från bort kalorier till bort kolhydrater? Ja, det var väl någonstans 2005. GI-dieten började ju. Och sen 2005 så började väl LCHF växa i Sverige och bli allt mer vanligt. Men man ska tillägga att det här att räkna kalorier är ju också nytt. För det, alltså, ordet banta... kom ju från William Banting som gick ner i vikt med lågkolhydratdiet på 1800-talet. Och under början av 1900-talet så gick man ner i vikt mycket med lågkolhydratdieter. Man tog bort socker och stärkelse. Mm. Så det har gått lite till och från mellan de här dieterna, låter som. Men det är ju en återkommande debatt det här med LCHF, och speciellt då LCHF, det vill säga alltså, en fettrik kost kan jag väl säga, enkelt. Och det är två sidor i den här debatten, eller två läger om man ska äta mycket fett eller inte. Kan du beskriva de här två sidorna? Ja, den ena sidan är väl många forskare och läkare som varnar för LCHF-dieten. Som ju liksom, som jag kan uppleva lever kvar väldigt mycket i den forskning som jag gjorde på 50-, 60- och 70-talet när man tyckte att totalnivåerna kolesterol i blodet skulle vara det viktigaste måttet på hälsa. Och tror man det, då tror man också att mättat fett är farligt för kroppen. Sen kommer ju den nya LCHF-rörelsen som är väldigt mycket en gräsrotsrörelse som sprids via bloggar och så. Och då har ju människor ätit tvärt emot vad man egentligen fått råd till, och många... Alltså diabetiker som äter så, de blir ju symptomfria. Och det är klart. Och då har man ju de människorna som då har varit väldigt sjuka och plötsligt blir friska. Och då blir man ju urförbannad på den vård man har fått. Å andra sidan så har man vårdpersonal som har gett råd under kanske 20, 30, 40 år, och forskare som har investerat sitt liv i att forska på lågfettkosten, som har väldigt mycket prestige i det. För det är två väldigt starka läger båda två. Det väcker ju väldigt mycket uppror och ilska, den här debatten. Varför är det så hårt tonläge, tror du? Men jag tror att det är för att å ena sidan så har du varit väldigt sjuk och blivit frisk och upplever att du är felbehandlad, och du tänker att vården idag är ju helt fel, och att det är många människor som inte får den hjälp de behöver.
Och sen å andra sidan så har man då vårdpersonal som man blir ju läkare eller sköterska för att man vill hjälpa människor. Och att då upptäcka att de råd man har gett kanske har varit fel, det är ju nästan omänskligt tycker jag. Faktiskt. För det som är tydligt är ju att var och en tror väldigt starkt på sin sak, ja, kan man säga. Ja, och alltihopa handlar ju om fett och socker. Ja. Och jag tänker, det är skillnad på socker och fett och fett, så jag tänkte vi delar upp det lite. Vad är det till exempel för skillnad på fett och fett? Ja. Det finns ju många olika fetter och det finns ju, om man tittar på mättat fett så finns det ju massa olika mättade fetter också. Men det man kan säga är väl att LCHF-rörelsen säger ju, och lågkolhydratrörelsen, att mättat fett är helt neutralt för hjärtat eller till och med det bästa fett man kan äta. Men sen finns det ju enkelomättat fett, det finns väldigt mycket i olivolja till exempel. Och så finns det fleromättade fetter och det är de här omega-3 och omega-6-fetterna. Och de två i sig är väldigt olika. För omega-3 som finns i fisk verkar vara väldigt bra för hjärtat. Medan omega-6 som finns i solrosolja och mycket lättmargariner, det är... Ja, där finns det forskning som visar att det kanske inte är jättebra. Och inte nog med att vi ska hålla reda på olika fetter, utan vi ska hålla reda på socker och socker också. Vad är det för skillnad på socker och socker då? Om man tittar på stärkelse, för man pratar ju mycket om liksom stärkelse, så finns det pasta och ris och potatis. Det bryts ju ner till socker i kroppen och det blir sockerarten glukos i kroppen. För stärkelse är glukosmolekyler som sitter sammankopplade i långa kedjor. Så det är en sak. Men vitt socker, det består av en del glukos och en del fruktos. Och den där fruktosen verkar vara snäppet värre för kroppen än glukos. För fruktos kan varken musklerna eller hjärnan använda som energikälla. Så det måste gå till levern. Var kan man hitta det då? Allt som innehåller vitt socker. Alltså, ja. Och sen så är det ju mycket det här high fructose corn syrup som man har i USA. I Europa kallas det för fruktossirap eller fruktosglukossirap eller glukosfruktossirap. Där finns fruktos. Man gömmer under massa olika namn. Ja. Så. Och inom GI-rörelsen till exempel har man tänkt att fruktos är bra för kroppen, för det syns inte på blodsockret. Om man mäter blodsocker så syns inte det. Men nu börjar det väl visa sig att levern måste ta hand om fruktos. Och när vi har tillräckligt mycket glukos i blodet så blir det fett av fruktosen. Och när levern tillverkar mycket fett från fruktos så får man rubbade blodfetter. Och då får man det här låga, goda kolesterolet som är kopplat till bukfetma och typ 2-diabetes. Mm. Så mycket fruktos rubbar blodfetterna. Men hur mycket socker äter vi i Sverige? Vi äter, nu ska vi se, år 2000 toppade det. Då hade vi den högsta konsumtionen. Då låg det på runt 60 kilo per person år. Om man räknar alla de här nya socker. Ungefär, det finns ingen bra statistik på det ska man säga, utan det är ungefärliga siffror. Mm. Men vi äter mycket socker i alla fall. Vi äter mycket socker. Och man har ju lätt tycka, med godis fattar man ju, där är det mycket socker. Men sen är det också, får vi ju i oss väldigt mycket dolt socker. Vad tycker du livsmedelsproducenterna har för ansvar där? Ja, jag tycker Livsmedelsverket har ett större ansvar faktiskt. För de har ju en gräns idag. Vi ska inte äta mer än 10% av vår kost eller vårt energiintag ska komma från socker. Och jag räknade på den där häromdagen faktiskt precis, och då kan man se att vi äter mer än dubbelt så mycket socker som vi borde. Och jag tycker de är väldigt tysta i det. Jag tycker de borde säga att vi äter väldigt för mycket, alldeles för mycket socker. Liksom om man tittar på hur de agerat när det gäller mättat fett, när de tyckte vi åt för mycket sånt, så var det extremt mycket kampanjer för att få ner det. Men nu när vi äter alldeles för mycket socker så tycker jag inte alls att de tar tillräckligt mycket i det. Men om man nu ska förstå vad som händer i kroppen när man äter, om jag äter en bakelse till exempel, vad händer då? Det beror på väldigt mycket om du har motionerat senaste tiden eller inte. Men om vi säger att du har motionerat mycket, då kommer kroppen bryta ner både det vita mjölet och sockret, och det kommer komma ut i blodet och du kommer få både glukos och fruktos där. Glukosen, om du har tränat mycket, kommer gå in i musklerna och du kommer kunna lagra överskottet som glykogen. Du vet, när man kolhydratladdar, då laddar man på glykogendepåerna. Mycket pasta och sånt. Ja, precis. Och levern gör också glykogen. Och fruktosen kan också bli till glykogen. Men om du inte tränar mycket utan är väldigt stillasittande och kanske har den här bukfettman, då kommer
Också fruktos och glukos kommer ut i blodet och då kommer kroppen tillverka insulin för att få ner blodsockerhalterna, men då kommer musklerna inte reagera på det. De kommer inte ta upp sockret, så blodsockret kommer stiga till mycket högre nivåer än vad det borde. Och kroppen kommer pumpa ut mer insulin för att få ner blodsockret, så kommer få alldeles för höga insulinnivåer också i blodet. Och sen kommer levern behöva ta hand om mycket av både glukosen och fruktosen och tillverka fett av det. Men det här är sådär lite kliniskt, tänker jag. Ja. Och man vill alltid ha tydliga exempel. Ja, men du kommer få höga, om du äter det och inte motionerar, kommer du få höga blodsocker och högre insulinnivåer i blodet. Men nu, om vi säger då att jag slutar med alla bakelser och allt socker och sådär, hur kan jag känna det i kroppen, att jag mår annorlunda? Ja, om du har det här metabola syndromet, då blir du väldigt mycket piggare, för du blir trött av blodsocker. Det är den första omedelbara effekten om du tar bort sockret. Då känner du oftast att du blir piggare. Och mer? Ja, du får ju bättre blodsocker. Alltså, boken handlar ju mycket om hur höga blodsocker och höga insulinnivåer både triggar inflammation i kroppen. Du skriver att det påverkar immunförsvaret till exempel. Och det driver ju åderförkalkning, och det är också kopplat till demens. Och sen så triggar det om kroppens tillväxtsystem. Och när man sätter kroppen på tillväxt, då har man då en cancercell i kroppen, så ökar det risken för att cancercellerna ska börja växa. Och man ser det ganska tydligt i forskning att om du har problem med blodsockret när du får en cancerdiagnos, då avlider du fortare i sjukdomen generellt sett. Och så finns det ju de som säger tvärt emot det som du säger. Vilka belägg har du? Ja, det är ganska mycket. Jag har läst hundratals studier, det är svårt att gå in på det här. Och intervjuat många forskare och så. Så det boken går ut på, kan man väl säga, att om man tittar på bukfetma typ 2-diabetes, och det är kopplat till en ökad risk för hjärtsjukdom, för demens, för cancer och för en uppsjö andra sjukdomar. Om du är barn av bukfetma så växer du tidigare i livet, du går in i puberteten tidigare. Och om du är ung tjej och gått in i puberteten tidigare, då kan du lättare få problem med ägglossningen. Och då handlar boken om att alla de här olika sakerna kan man förklara utifrån, liksom på molekylnivå i kroppen, utifrån att man har för höga blodsocker och för höga insulinnivåer i kroppen. Men om vi då tänker oss att vi ska sluta med allt socker och äta allt socker. En del säger att det är lika svårt att sluta med socker som nästan som för en alkoholist att sluta dricka. Vad säger du om den jämförelsen? Alltså, jag har själv inte upplevt det, men det är väldigt många som säger det, och då tror jag på det. Helt enkelt. Jag tror att det är en bra jämförelse. Och det är vissa som säger att om de har gått på en sån här extrem LCHF-diet och så räcker det med att de äter en bit mörk choklad, sen har de ett sockersug i 3-4 dagar innan det lägger sig igen. Som att man får ett återfall ungefär? Ja, att det är svårt. Och vissa tycker att även att de får det om de äter pasta, liksom, och då kommer sockersuget igång igen. Och det finns mekanismer som förklarar hur det där går till i hjärnan. Ja, för det är också det att man inte riktigt vet var sockret finns. Nej. För pasta, som du säger, det tänker man ju inte på att man ska få tillbaka ett sockersug på pastan. Nej. Men hur ska man göra för att sluta med socker? Ja, det gör man. Nej, men det är väl bara att slänga ut allt socker man har hemma. Och sen så tror jag också att det gäller att hitta nya andra goda smaker. Och liksom tillfredsställa sina smaklökar på ett nytt sätt och försöka... Jag hittar till exempel sån här, det finns ju rålakris man kan äta som det är helt utan socker med lakrissmak. Det är jättebra om sötsuget eller här slår till. Då tar jag några rålakrispastiller. Vad tror du att det skulle innebära för folkhälsan om fler eller många slutade med socker? Alltså, typ 2-diabetes står, alltså vården av diabetiker står för 0,5-1% av Sveriges BNP varje år. Så det skulle ju spara enorma summor pengar inom vården. Alltså det är ju en kris. Vården kostar ju enorma summor nu. Och mycket är ju på grund av bukfettman. Och alltså hela det här metabola syndromet, det är typ 2-diabetes. Det är ett jätteproblem. Och jag har jättesvårt att förstå att politiker inte tar tag i det där. Att de inte tar det på större allvar. Och nu har man ju under väldigt många år sagt att begränsa kalorierna, dra ner på fettet så går du ner i vikt. Men det har inte funkat. Och det finns väldigt mycket som visar på att det har varit fel. Och då måste ju forskarvärlden ta till sig det. Vad ska man äta? Kan du en bra och en dålig måltid? Ja, men...
En bra måltid kan ju till exempel vara kycklingfilé med grekisk sallad och mycket olivolja på, eller lax med broccoli och blomkålsmos, eller... Men jag tycker, alltså det som jag tycker är svårast är det där med kvällssnacksen eller oj, något litet på eftermiddagen, ja, eller sådär. Det finns ju många som bakar sån här fröknäcke på LCHF, för så kan man ha det med smör och ost på. En del tar ju och bara rullar in skinka i ost och äter, eller... Ja, sen beror det på, ska man säga så här, jag tycker det är väldigt olika. Alla ska inte äta samma kost. Om du har metabolt syndrom och typ 2-diabetes eller har problem med ett sockersug, då kanske du måste äta en sån här strikt lågkolhydratdiet för att hålla dina blodsocker i schack och hålla ner dina insulinnivåer. Men om du... Men vissa springer ett maraton i veckan, liksom. De kan ju äta socker. Det bränner ju musklerna. De har inga problem med sina blodsockernivåer. Sen finns det ju vissa som tycker att de blir mindre sjuka och sånt där om de tar bort kolhydraterna. Det vet inte jag, men ja, det är olika. Man kan inte ge ett kostråd till alla. Det tycker jag är viktigt. Men det verkar ju då väldigt svårt att få folk att ändra inställning till det här med fett och socker. Varför är det? Ja, jag tror att man investerat väldigt mycket i den här lågfettigheten. Att det har varit... Alltså det har varit väldigt jobbigt att äta en lågfettighet. Och då när någon kommer och säger att du, hela den kampen du har fört i hela ditt liv och dra ner på kalorierna, den var helt i onödan. Så det, jag tror att det är en jobbig insikt. Och du pekar ju i boken på att både myndigheter och forskare har haft varierande inställning över tid. Ja. Vad tror du om att pendeln kommer att svänga igen, eller hur kommer det att bli? Ja, jag tycker att man ser att det svänger nu faktiskt. Mycket inom forskarvärlden. Det finns ju jättemånga forskare som öppnar med att de tycker att vi har fått fel kostråd och sådär. Sen så verkar ju Livsmedelsverket ligga lite efter på den fronten. Men hur tror du att det kommer att ändra sig, och hur ska det gå till? Ja, jag tror att det kommer att ändra sig, för det kommer ju många nya studier. Och det kommer studier som visar att vi måste tänka om och tänka nytt. Och det är ju grunden till allt. Vi måste, och sen så tycker jag, det är ett jättestort problem, och det är att om man tittar till exempel på kostråd till typ 2-diabetiker så har ju de aldrig vilat på någon vetenskaplig bra grund. För det finns inga pengar till kostforskning. Eller det finns pengar, men det är alldeles för lite. Så om du tar fram ett läkemedel till någon till exempel, då kan du lägga 100 miljoner eller flera hundra miljoner kronor på en enda vetenskaplig studie. Om du är kostforskare och vill göra en stor studie, då kanske du får 1 eller 2 miljoner kronor. Så det är ju väldigt så här... skillnad i resurser. Och det gör ju att kostforskningen inte går framåt. Och ibland så är det också så att kostforskningen betalas av livsmedelsindustrin. Ja, det också. Så hur ska vi då som... För du kan ju väldigt mycket om det här, men vi som inte kan något. Hur ska vi veta vem vi ska tro på? Man ska experimentera med sin egen kropp faktiskt. Och se vad man mår bäst på. Liksom. Testa. Jag tycker att om man är äldre och väldigt trött på eftermiddagen och sådär och liksom har den här bukfettman, då ska man verkligen prova en strikt lågkolhydratdiet i, kanske sätta ett mål att man provar det i 3 månader och så utvärderar man, vad har hänt med mig, vad har hänt med min kropp. Man kan skriva för en dagbok och se hur man mår, och sen så kan man ju också gå till läkaren och mäta sina blodfetter innan man gör det här experimentet och efter, och så får man se vad som händer, och så får man titta på sig själv och sina egna värden. Det tror jag är det bästa rådet man kan få idag när det är såna liksom, ja. Och då vet man ju också att när man testar sånt där så vill man se resultat snabbt. Ja, har man metabolsyndrom och lägger om det här, då ser man resultat snabbt. Då blir man snabbt piggare på eftermiddagen och på kvällen. Eller många som blir mycket piggare. Så har man inte metabolsyndrom, då upplever man inte alls det här liksom. Men du talade tidigare om att det finns en tydlig koppling till demens till exempel. Hur märks det? Ja, det finns många studier som visar att om man har diabetes så har man oftast en lite sämre kognitiv förmåga. Jag vet inte om det blir bättre om man lägger om till lågkolhydratdiet. Det är nog ingen som har studerat. Men man kan säga att om man har... Det finns en studie här i Stockholm gjord på Kungsholmen som visar att om man har demens och har problem med blodsockret, då utvecklar man, när man får en demensdiagnos, då utvecklar man allvarlig demens på 1,8 år. Om man har problem med blodsockret. Om man inte har problem med blodsockret, då tar det i genomsnitt 5 år. Så det är en jätteskillnad där. Och det påverkar även koncentrationen? Ja. Är det samma mekanism, kan man säga? Ja, det tror jag. Det vet jag inte riktigt. Ja, men man mår
ofta bättre. Mm. Det, för en icke-expert då, så är det mycket att hålla reda på med mättat och omättat och partiklar och HDL-kolesterol och så vidare. Hur ska man göra för att hitta rätt i allt det här? Jag har läst boken. Ja, men det tror jag, för grejen är att när jag presenterar en helt ny bild av kroppens blodfetter och vad som egentligen är dåligt för oss, och den är mycket mer komplex än. Men om jag säger så här, vi har levt i en världsbild eller paradigm eller vad man ska säga, som har varit så här, att om du äter mycket fett så blir du tjock, då höjs dina kolesterolvärden. Kolesterolet lagras på insidan av blodkärlen och så får du hjärtinfarkt. Men den bild jag presenterar, det är att mycket socker och snabba kolhydrater gör att blodsockret stiger. Och det här måste kroppen ta hand om. Och det här höga blodsocker leder till inflammation i kroppen. Och den moderna synen på åderförkalkning är att immunförsvaret är inblandat och att man har en inflammation i kroppen. Och det leder till åderförkalkning. Så man sparar både kroppen och samhället, förbättrar samhällsekonomin kan man säga? Ja, absolut. Det gör man. Det var en kvinna jag berättade om som fick in mig på att skriva den här boken. Hon gjorde en uträkning och jag för mig, om jag inte minns fel, att de sparade vården ungefär 33 000 kronor per år på att äta en lågkolhydratdiet. För de behövde inte längre insulinsprutor. Och de kostar ju det. Vi betalar, jag tror, ungefär 1,5 miljard per år i Sverige för insulin och insulinsprutor. Och hur många kilo var det hon gick ner? Över 40 kilo. Så 40 kilo och... Från 100 ner till 60 någonstans. Alltså 40 kilo och 33 000 kronor? Ja, det är ganska bra. Kan man säga. Men vad kommer så att ingen gör något då? Eller att det går så långsamt? Det finns ju flera nivåer på den frågan. Dels att det inte är kommersiellt intressant. Alltså, hade det här varit ett piller i händerna på ett läkemedelsbolag, då hade utvecklingen gått jättefort. Men nu kan man inte ta patent på dieter, så då händer inte det. Så det är en grej, att hade det varit kommersiellt intressant så hade det gått fort. Men den andra är ju att forskarvärlden sitter fast i det här gamla synen på hjärtsjukdom. Och då tror de på det. Man pratar ju mycket om paradigmskiften i forskarvärlden. Det finns ju en Thomas Kohn... Så vi får se hur pendeln svänger. Ja. Vem vill du ska läsa Ett sötare blod? Jag vill att Göran Hägglund ska läsa den, socialministern. Varför det? Ja, för att jag tycker att det är någon som behöver göra någonting. Jag tycker att man behöver initiera bättre vetenskapliga studier så vi faktiskt kan utröna vem som har rätt och vem som har fel i den här debatten. Om man har ett för lågt gott kolesterol, och då började jag undra vad det är för bild vi har matats med. Och så det gäller att veta skillnaden på det goda och det dåliga kolesterolet. Ja. Om vi tittar på din egen sockerbakgrund, hur ser den ut? Var du gott gris eller är du gott gris? Nej, jag har nog aldrig varit gott gris, men jag har alltid försökt liksom räkna kalorier och äta. Men man ska säga att när jag var gravid så gick jag upp ganska mycket vikt, och då gick jag ner med en GI-diet, och det öppnade ögonen för det här med kolhydrater kunde spela roll. För när man äter GI äter man mycket långsamma kolhydrater. Om man äter en riktigt låg kolhydratkost, då tar man ju bort dem också. Ja, för man vet ju att när man bantade förr, då var det bara kalorier man räknade för hela slanten. Om vi tittar just på historiken, hur har det här med vårt sockersug och synen på sockersug utvecklats de senaste 100 åren? Man kan säga så här att vi åt ju knappt socker i början av 1900-talet, utan det var ju då vi började äta socker. Så det är nytt för mänskligheten. Alltså det var ju väldigt dyrt. Det var ju när man kunde börja odla sockerbetor här på nordliga breddgrader som sockret kunde bli billigt. Så att om man tittar på från början av 1900-talet fram till 30-talet så ökar sockerkonsumtionen lavinartat. Och sen så har det legat ganska stilla sen 30-40-talet där någonstans. Men sen när det är mitten av 80-talet eller någon gång där, så har man börjat uppfinna nya sockerformer som fruktossirap och glukossirap och många andra nya sockerarter. Så nu har vi ökat vår sockerkonsumtion ännu mer. Plus att vi sitter mer still och motionerar mindre, så vi bränner mindre socker i våra kroppar. Men så man kan ju säga att både sockertyperna och utbudet av varor med socker har förändrats. Ja. Även på de senaste kanske 20-30 ja, åren? Ja, vi har börjat äta mer socker de senaste. Ja, och på vilket sätt har utbudet förändrats, tycker du?
Av olika sockerarter eller? Ja, eller också av varor med socker. Ja, det är ju socker i allt. Om man hur godis tittar på, säljs. Och... ja, för jag ser det här liksom... Boken heter ju Ett sötare blod. Och då kan man säga att det är som en slags fyrstegsraket som har gett oss det. Först började vi äta väldigt mycket socker i början av 1900-talet. Sen så började vi bli allt mer stillasittande. Sen fick vi råd om att äta mer förfinade kolhydrater och dra ner på fettet. Eller fick inte råd att äta förfinade kolhydrater, vi började göra det. De blev mer förfinade. Sen fick vi råd att dra ner på fettet. Och så liksom... började vi äta mer kolhydrater. Och sen har det tillkommit nya sockerarter. Som... ja, men jag tänker också på så här, vad det innebär till exempel att vi äter mer och mer färdiglagat. Ja, det är ju mer socker i det. Och sen kan man ju se till exempel att vi istället för att ha fett i yoghurten som är i sockeryoghurten. För när man tar bort fettet så måste yoghurten smaka bra och då måste det vara socker i istället. Så att vi börjar ju tillsätta. Det finns ju väldigt mycket dolt socker idag. Förr i tiden åt man kanske mer kakor. Men nu äter vi det. Var hittar man till exempel sånt dolt socker? Dolt socker? Ja. I frukostfringer, i yoghurten, i nästan all mat. Jag vet inte hur det är i USA, eller här i Sverige, men i USA så säger man att 80% av alla livsmedel innehåller tillsatt socker. Och då har det tillkommit nya saker som invertsocker. Och man måste kunna väldigt mycket om socker för att veta vad man ska leta efter på innehållsförteckningen idag. Ja. Och jag tänker så här, för jag har lärt mig i min utbildning att man kan inte gå ner i vikt när man äter mycket fett. Det går inte. Den här kvinnan åt mer fett och började gå ner i vikt. Så då undrade jag vad jag hade lärt mig. Och sen när man, jag har ju doktorerat och läst biokemi och då lär man sig att av kolhydrater och socker så går blodsockret upp. Och den här kvinnan berättade att hon hade fått råd att basera sin kost på kolhydrater. Och då började jag undra lite varför när man då behöver ta läkemedel för att äta kolhydrater. Och då började jag utforska det här ämnet. Och varför har du skrivit boken just nu? För du har ju hållit på med ämnet ett tag. Ja, för att det har tagit ett tag att sätta sig in i allting. Det har ju liksom varit en bild som har vuxit. Så. Och du är ju då vetenskapsjournalist och har bland annat granskat solkrämer. Hur började du intressera dig för sockerfrågan på allvar? Ja, men det var när jag intervjuade henne. Och då började jag liksom titta på så här på, men varför har man fått råd då som diabetiker att basera sin kost på kolhydrater? Och då var ju svaret samma som det varit för oss alla, att om man har haft någon bild av att om man äter mycket fett och mättat fett så blir man tjock och då höjs kolesterolnivåerna i blodet och så, ja, så slutar de med en ambulans till sjukhuset för man får hjärtinfarkt. Men den här kvinnan, hon gick ju ner i vikt istället för fett och dessutom när hon åt mycket fett så hade hon perfekta blodfetter. Så då när jag började sätta mig in i det här så det var en sån här grej som var en väckarklocka. För jag tittade då på, när man har den här bukfettman, det kallas ju för metabolt syndrom. Man kan vara smal och ha det också för övrigt. Men ofta har man bukfettma och det är förstadiet till diabetes, typ 2-diabetes, åldersdiabetes. Och då när jag satt mig in i det här vad det var så upptäckte jag att man har inte alls höga kolesterolnivåer i blodet som alla säger. Journalisten Ann Fernholm har doktorerat i molekylär bioteknik. 2010 blev hon utsedd till årets vetenskapsjournalist efter en granskning av solkrämer. Nu har hon skrivit boken Ett sötare blod som handlar om hälsoeffekterna av att vi äter alldeles för mycket socker. Sedan mitten av 1950-talet fick vi rådet att dra ner på fettet för att gå ner i vikt. Här söker Ann Fernholm svaret på varför vi istället blev fetare. Intervjuar gör Helene Benno, generalsekreterare för stiftelsen Min stora dag. Varför har du skrivit den här boken? Jo, jag pratade med en kvinna som har typ 2-diabetes. Hon berättade för mig om dagen när hennes våg stod på 100 kilo. Hon började få panik, för man går ju ofta upp i vikt när man har den sjukdomen. Och hon sökte på internet för att hitta någonting att göra. Och hittade det här att man kan hantera sin diabetes med låg kolhydratdiet, att man tar bort pasta, ris, alla sötsaker, potatis. Och så testade hon det här och började äta mer fett istället. Och när hon gjorde det så kunde hon lägga bort sina insulinsprutor på 2 dagar. Och man kan se hennes blodsockerkurvor. De gick från liksom upp, ner, till att bli låga och jämna.
Men det kunde ju ha varit en händelse för just att det funkar. Ja, det syns tydligt på hennes kurvor att det är inte en händelse, utan det är blodsocker upp till 18 och sen går det ner och så ligger det som hos en frisk människa, trots att hon inte tar sin insulinspruta, utan de la hon bort. Så det blir lite veckaklocka? Ja, sen rasade hon i vikt 42 kilo, eller över 40 kilo på 2 år. Och då började... Var det ju som sagt så då också att man tittade mycket på kalorier om man ville gå ner i vikt. När kan man säga att pendeln började svänga från bort kalorier till bort kolhydrater? Ja, det var väl någonstans 2005. GI-dieten började ju. Och sen 2005 så började väl LCHF växa i Sverige och bli allt mer vanligt. Men man ska tillägga att det här att räkna kalorier är ju också nytt. För det, alltså, ordet banta kom ju från William Banting som gick ner i vikt med lågkolhydratdiet på 1800-talet. Och under början av 1900-talet så gick man ner i vikt mycket med lågkolhydratdieter. Man tog bort socker och stärkelse. Mm. Så det har gått lite till och från mellan de här dieterna, låter som. Men det är ju en återkommande debatt det här med LCHF, och speciellt då LCHF, det vill säga alltså, en fettrik kost, kan jag väl säga, enkelt. Och det är två sidor i den här debatten, eller två läger, om man ska äta mycket fett eller inte. Kan du beskriva de här två sidorna? Den ena sidan är väl många forskare och läkare som varnar för LCHF-dieten. Som jag kan uppleva lever kvar väldigt mycket i den forskning som jag gjorde på 50-, 60- och 70-talet, när man tyckte att totalnivåerna kolesterol i blodet skulle vara det viktigaste måttet på hälsa. Och tror man det, då tror man också att mättat fett är farligt för kroppen. Sen kommer ju den nya LCHF-rörelsen, som är väldigt mycket en gräsrotsrörelse som sprids via bloggar och så. Och då har ju människor ätit tvärt emot vad man egentligen fått råd till. Och många, alltså diabetiker som äter så, de blir ju symptomfria.